Oh, is that fun? C'est pas ça, des fois que tu me dis. Mais c'est un petit peu pour me dire. Där kom varje på skärmen! Bägge två på alls sätt då. YouTube? Vi får snacka lite. Så. Ja, men vi kan bara höra producentens stämma ut. Ja, rätt I bomban. Ja. Han har tydligen nog brinnit på att vi tar en del ledig nummer från en rådgiv Supersmash om vi var så försöker party och så måste vi nå lagde part 1. Vad är det I vägen, Mario? Har du inte sikrat med motstånden? Nej, men så synd.